Hallå bloggen. Den är igång, ja. Nu är jag uppe på Polen här i Peterskyrkan. Du ska få se ut här vilken fin utsikt. Lite häftigt faktiskt. Titta, vi kan gå bort här. Jag är liksom på baksidan här chatten, så det är bara jag som är. Jättehögt där. Man kan se fint. Det är ganska fint väder idag faktiskt. Det är januari. Och här kommer Bosse. Får vinka lite här, Bosse. Vinka, vinka in i kameran här. Ja. Nej, jag fattar inte. Du skulle bara vinka in, jag tänkte. Jaha. Bra. Men, blås, jag får gå in. Man hör ju ingenting, men här är lä och fint. Vi har nämligen gått upp nu jättehögt. Jag filmade i trappan innan. Och nu kom vi upp och belöningen var en fantastisk fin utsikt här. Eller hur? Det gillar vi. Jag ska rapportera mer ifrån resan här i Rom. Ha det bra. Hej.